God kväll och välkomna till släktrutan. Enligt Karl-Göran vankas det 95-årskalas i övermorgon onsdag. Vår fina mor fyller år och vi undrar nu om det är fler än Karl-Göran och jag, Anders, som har möjlighet att närvara en stund under onsdagen för en mindre uppvaktning. Med tårta och blomster och kanske en sång. Meddela i vår gruppsajt om just du har möjlighet att närvara. Välkommen!